För 10 år sedan gjorde Leif Stenberg en dokumentär om uteliggare i Stockholm. Nu har han sökt upp dem igen. Dokument inifrån ikväll om människor och öden i en värld som ingen vill se. Och Svensson, som man säger, de har nästan spottat på en och föraktfull ögon och tycker att man är, och en loppa är mer värt än en annan. De tittar som om man vore spetälskare eller någonting. Jag har haft det ganska bra förut och fin lägenhet och jobba och haft det jättebra. Nu har jag ingenting. Ingenting har jag. För 10 år sedan gjorde vi en film om hemlösa. Vad har hänt sedan dess? Vi träffar nya människor som blivit hemlösa och vi träffar en del av dem som var med för 10 år sedan en gång till. Vad har hänt med deras liv? Du gav mig smaken på ditt gift, min vän. I halsen kan jag känna. Och jag önskar att lyckan du ger mig aldrig min kropp ska lämna. Du ger mig någonting jag aldrig känt förut. Och jag vill ha dig. Även fast jag vet att du livet en gång för mig berut. Utan dig är inte mycket värt. Så vad gör det att du på min kropp har tärt? Ja, jag har hört att han fick en överdos heroin. Det är 5-6 år sedan. Det finns nog så på heroin. Jag äger ingenting. Ingenting? Nej. Det här jag på mig. Det är mitt. Jag har snott. Det är mitt nu. Det är ingen som har sagt det. Ja, ja. Ja, just det. Ett jävla liv man lever. Fy fan. Jag kommer alltid att gå på amfetamin. Det är bara så. Fysar den dagen jag är död. Jag kommer aldrig att sluta med det. Nej. Jag har bott här i 6 månader. Nu ska jag ut på måndag. Det känns inte roligt. Någon dag efter vårt besök åker PG ut från sitt lilla rum. Projektet som gett honom tak över huvudet upphörde och han hamnade på gatan. En tid därefter återfinns PG i denna nedlagda skola i Midsommarkransen. Frälsningsarméns masslogement eller härberge för hemlösa män. Våra gäster är då 99% gravmissbrukare. 75, kanske 80%, mer eller mindre psykiskt döda. Idag har vi någonting som man mer kallar silent killer. Det vill säga att man vet inte, det är tystare, men du får ingen blick. Du får en kille som pratar arabiska med dig för hans andar är osaliga idag. Du har en kille som är gravt schizofren, som är hög som ett hus på amfetamin. Hans hjärna är ju än mer spidad. Han är än mer orolig för allt som sker. Är man missbrukare, gravmissbrukare, så avvaktar man idag behandling. Tills gästen är så dålig att han blir aktuell för LVM, lagen sluten vård för missbrukare. Man bedömt tvångsvård. Det är någonting man försöker undvika, för det kostar pengar. Det som händer då är att man avvaktar beslut om LVM. Man avvaktar behandling tills man riskerar att få betala LVM-platsen. Har man då tur så hinner gästen dö på vägen ner. Han hinner dö innan han blir aktuell.
Så att det har många som aldrig kommer iväg på sin vård den de ska ha. Han måste uppfylla tre kriterier. Han ska ha en god personlig kontakt med sin socialsekreterare. Så att man pratar samma språk. Den socialsekreteraren måste sitta på distrikt. Det finns pengar kvar för vård. Och som tre, man bör inte ha fyllt 30 år. Bland våra gäster är ju snittåldern kanske bortåt 40-45 år. Man har fått sina chanser, tycker många. Man får då ingen vård, även om du behöver den. Med tunnelbanan här, folk går in här, jag förerar beloppet här. Här kommer jag med barnvagnen här. De ser inte så lyckliga ut, här kommer en färgad tår. Här kommer en annan, han är lite glad och tanten är inte glad alls. De ser människor gå under, för jag var ganska glad förut. Fast jag inte haft så mycket pengar så har jag varit glad och det. Nu har jag ingenting, nu är jag mest ledsen och sorgsen. Jag träffade en kompis som jag inte hade sett på 3 år. Hon grät när hon såg mig. Hon frågade var Irene hade tagit vägen någonstans. Jag är aldrig glad nu. Jag brukar vara jätteglad och ganska positiv och det. Nu är jag ingenting. Klaragården är de hemlösa kvinnornas fristad under dagtid. Där kan kvinnorna vila, vara i fred från männen, tvätta sig, äta. De berättar en historia för oss från tiden när Carola och Runar fortfarande var ett par. En historia om välgörenhet. Carola och Runar hade ju typ för hemlösa så att säga på NK. De fick mat och ja. Fick vara den julafton så här det var. Och det stod så mycket i tidningarna om det och så. Och när de gick därifrån, mätta och belåta, så fick de en julklapp också. Och julklappen bestod av en cd-skiva. Ja, och jag menar, vad har en hemlös, vad gör man med en cd-skiva? Det går inte att ha som kudde, det värmer inte. Det är ett hån helt enkelt. Ett förbannat hån alltså. Även om det är min mamma, hon sa så här, om de hade gett dem ett yllesocker, kalsonger eller vad som helst. Men en CD-skiva. Hur många av oss är det som har en CD-bandare? Sanslöst ja. Alltså. Och vem kan sälja en CD-skiva med Carola och Runar? Va? Inte ens det går. Nej, men det är ju sant. Vad är det sanslöst? Och då tycker jag att den där maten de gav, det var inte för oss. Det var för att göra reklam för sig själva helt enkelt. Så här duktiga är vi. Ja. Och det är inte svårt att vara duktig när man blir sponsrad från höger och vänster. Vilket inte vi blir. Jag är tacksam att jag kan komma till en organisation och få en omgång kläder, dorsamer, på en tallrik mat och så vidare. Men det är ju på kort sikt. Välgörenheten bygger inte på någon längre sikt. Alltså att vi längre fram ska med hjälp av välgörenheten kunna bryta dåliga sociala beteendemönster. Välgörenhet löser inga sociala problem i samhället. Utan tvärtom, välgörenheten döljer sociala skriande orättvisor. Enligt socialtjänstlagen har varje människa rätt till ett drägligt liv. Att bo på härbärgen är inget drägligt liv. Alltså har det misslyckats. Med utgångspunkt av vad lagen säger. Enligt hälso- och sjukvårdslagen så ska man ha rätt till vård när man behöver den. Det hävdar uppfylls inte heller. För då skulle vi heller inte ha de psykiskt sjuka boende på våra härbärgen. Men det sista vi behöver är fler härbärgen. Det sista vi behöver är fler goda insatser kanske att bygga ut och bevara människor boendes på den här låga standarden.
Fridhemsplan, tunnelbanan. Klockan är 5:45 på morgonen. Göm du. Vakna då. Ja, för fan, du har i helvete sovit hela natten. Gamla. Det är poliser här, så. Jo. Nu har jag sovit i tunnelbanan. I natt. Och sen gick jag ute och vandrade. Sen har jag gått ute. Jag tycker samhället, de kunde ställa upp mera. Jag får ju inte det. Jävla idioter. Mannen är född i Holmsund i Västerbotten. Han har arbetat som brandman i många år. I 4 år har han nu varit hemlös. Jag har levt huvudet. Så fyller jag år morgon. På onsdag. 57 år. Jag är gammal, vet du. Så jag är hjärtfel. Jag går ju på hjärtmedicin också. Titta här. Här går jag på pillerburkarna. De får 2000 spänn i månaden i 2 dagar. Och eller en vecka ska alla få vara utan boende och 2000 kronor i månaden. Ska vi se hur långt de klarar sig på det. Inte någonting ska de ha när de kommer. Alla ska få, det borde vara tvång. Plus att de går på droger och plus att de har blivit misshandlade. Och det ska vi se hur de skulle må. Sen bestämmer de och bestämmer och bestämmer. Ingenting, alltså jag vet inte liksom, man knarkar inte för att det är roligt. Jag vill ju vara drogfri alltså. Man är nog fan mycket bättre än dem. Men svenskar är ju lite mesiga i huvudet, vi bara bockar och bugar. Och ser när man ligger någon på, man bara, har någon kostym kan man fråga hur det är med dem. Men skulle någon annan då bara sparka dem och spotta på människor, man är inte värd ett skit alltså. När jag jobbade som socialsekreterare så kände jag att jag dagligen bröt mot socialtjänstlagens portalparagraf om att varje människa har rätt till ett drägligt liv. Och detta gällde inte minst de hemlösa. Till exempel om man nu hade kommit så långt att en hemlös vill gå med på behandling så måste man in på avgiftning. Och för att komma in på avgiftning så skulle man ha en behandlingsplanering. Man skulle även, som till exempel heroinister, ringa in i 3 veckors tid varje morgon vid 9-10-tiden och anmäla sitt intresse för att bli inlagd på avgiftning. Hur många hemlösa heroinister har ens ett telefonkort att ringa för? Var man alkoholist så var kravet ibland när man skulle in på avgiftning att man inte skulle kunna stå eller gå för att bli inlagd. Alltså folk kunde vara för friska för att bli inlagda. Och sen så krävdes en behandlingsplanering. Ofta kunde inte vi göra en behandlingsplanering med någon som var ute i aktivt missbruk. Vi vill alltså ha, för att överhuvudtaget kunna diskutera vilken typ av behandling man skulle ha, så behövde vi kunna prata med dem när man var avgiftade. Och då hamnar man alltså i ett, det var moment 22. Och ibland så fick vi helt enkelt hitta på vad folk skulle ha för behandling bara för att få in dem på avgiftning. Dessa människor, individer,
som bor ut på gatan, som har ingenstans att bo. Inget liv, inget fast förhållande, ingenting. Tom, respektera. Benny, som var med i filmen för 10 år sedan, har för tillfället haft tur. När vi hittar honom har han lyckats komma in på ett inackorderingshem. Det är 85 jag blev av med bostad, så det är så bra många år. Då har jag varit bostadslös och jag, på det viset jag har gett upp det där med bostadssökande. Jag tycker det är helt meningslöst. För jag har hållit på i många år att kämpa för att få en bostad och det var ju rätt svårt. Men så vi säger upp till Kampara någon dag. Ska vi resa upp om det nu går. För att det går ju inte ideligen att hålla på med besparingar och allting sånt. För det kommer att gå helt åt skogen till hela samhället. Och de 20-tal hemlösa som medverkade i den förra filmen lyckas vi lokalisera de allra flesta. Ett par är döda. Några få är förhoppningsvis på väg tillbaka till drägligare liv med egen bostad. Majoriteten lever kvar i sina ovärdiga miljöer. Numera finns 2 mobila team bestående av sjuksköterskor och läkare som söker upp de hemlösa ute på stan. Ser ni bekanta? Jag träffade en tjej för ett tag sedan som var råttbiten. Biten örat av råttan, knuffade undan råttan som bet en gång till. Henne skjutsade vi till sjukhus. Tyvärr kunde vi inte vara kvar där, utan vi lämnade den där. Hon blev inte behandlad egentligen som man skulle behandla en råttbiten människa. Ingen stelkrampsspruta, ingen omläggning. Hon drog därifrån helt enkelt. Så att vi fick göra om samma procedur och följa med och vara kvar tills det här blev klart. Man bemöter folk på ett dåligt sätt helt enkelt. Det blir andra klassens medborgare med andra klassens vård dessutom. Har du fortfarande ont i bröstet? Pumpen. Hörru du, har du någonstans att ta vägen i natt, Gunnar? Har du någonstans att ta vägen i natt? Ska vi försöka ordna någonting åt det? Jag är lasten på och sen tycks jag att jag var välkommen till kuren. Okej, men jag tänker på en natt, Gunnar. Hörru du, jag skulle nog vilja att vi åkte och tittade lite på det hjärtat en gång till, va? Ja. Jag tror vi tar Sankt Göran här, va? Så andas försiktigt. Åh jävlar, det kommer en till, ja? Ja, det... Ja, vi går lite sakta. Gunnar. Varför söker du inte hjälp för på sjukhus där du har så jäkla ont? Jag är feg. Du är feg. Runt 90% av de hemlösa i Stockholm idag har antingen ett psykiatriskt vårdbehov eller ett missbruk. Och satsar man vård och behandling på de här gruppen istället för som nu lägger pengar på härbärgen, så skulle man drastiskt kunna sänka hemlösheten i Stockholm. Nu ser vårdbehoven ut så här. Och resurserna så där. Och det kan ju bara sluta på ett sätt. Vad vi behöver, det är ju bostad. Och vissa, en del vård och så här. Men allt det här, det känner ju alla till. Hur det ska gå till och hur man kan göra. Och... Men det görs ingenting, va? Så jag bara säger så här, är det bara det att det diskuteras och så vidare? Är det bara för att vi ska finnas kvar, bara för att andra ska kunna stå och känna sig att de är bättre än vi? Gud vad bra jag har det, för jag är inte där nere åtminstone. Ja. Det känns som om det är något sånt. Det händer ingenting.
Och det är så lätt. Mm. Det vet de. Men det görs ingenting. Finns vi bara för att andra ska kunna känna sig bättre? Är det så? Jag är uppväxt med det att alla är lika mycket värda. Jag tack och lov har en jävla sån och häftig familj. Både syskon och mamma och pappa lever inte. Så jag har aldrig känt det där. Att jag är sämre på något sätt. Så jag fick en chock när jag upptäckte det här, liksom, att folk tycker det här. Liksom. Jag har inte trott att jag var skitbra. Nej, men liksom, står det. Så därför blir det lite av en lite. Det blir en jävla chock när jag upptäcker att det tycker inte människor. De ser ner på mig. Jag tycker istället att som min mamma, hon har väl aldrig, hon kanske druckit lite likör till jul då. Men hon har aldrig någonsin fördömt någon. Alltså. Jag träffade en tjej ganska nyligen som hade sprungit på väktare och hon hade fått stryk helt enkelt, rätt upp och ner. Ena tanden var avslagen, axel, fot, blåmärken. Henne körde vi till sjukhus och där gör man då en undersökning, fotograferar ansiktet som man sen skickar till polisen. Hon hade anmält det här, men det kan jag lugnt säga att det kommer inte hända mycket med den anmälan. Hon är tjej, missbrukare, hemlös. Hennes ord mot två väktare med polismans befogenheter. Och där skedde då ett slutet utrymme. Hon har inte en chans helt enkelt. Han kallar mig för jävla kossa och ja, riktigt otrevlig alltså. Verkligen försöker att provocera. Och det är så här att jag har lärt mig att när någon är otrevlig mot mig, då får jag vara otrevlig tillbaka. För ingen får kalla mig för saker hur som helst. Så jag svarar ju med samma mynt. Jag svarar, ja visst, jag kossar din jävla gris och bla bla bla, så vidare. Ja, ungefär. Och det retar honom. Så han tar min ryggsäck, tar tag i den och slänger den rakt mot mig. Jag är sittande, så han står där. Slungar den i ansiktet på mig. Och reflexrörelsen blir att jag tar upp händerna och lyckas knuffa tillbaka den i luften. Det är ingen kraft, jag hinner stoppa för ryggsäcken är ganska tung, väger lite grann. Och då blir han skitförbannad, slänger sig över mig, nej nu jävlar, slänger sig över mig. Jag vräker ner mig på golvet, vrider upp armen på ryggen. Då kommer en annan kille in också, en av väktarna, och hjälper till att ta andra armen. Men han är lugn faktiskt, den killen, det gör inte ont, han vrider inte sönder hela armbågen som den här gör. Och sätter på handbojor. Drar upp mig så att jag är stående i ställning på knä med handbojorna. Då står jag framför en liten byrå. Då tar han tag i håret, i nacken och slår ner skallen. Som tur är så är jag ganska envis och tjurig. Så jag lyckas på något sätt hålla emot ganska kraftigt. Men det slutar med att han slår ut min hand. Jag kan inte tigga, jag försöker, det går inte. Själv brukar jag ge bort för 5 kronor är inte så mycket, men för vissa är det som det går tusentals kronor. Jag brukar tänka om jag hade en kasse för med pengar, kunde jag ge till de som behövde. För jag tycker om att se folk glada eller hjälpa människor. Nu har jag allt gjort. För pengar är bara en papperslapp med siffror. En del är glada, en del är inte glada. Jag brukar alltid referera, för det är roligt. Ja, nu går han här uppåt. Nu kommer jag upp i dagshuset. Halleluja, gamla dubbar.
Den här går lite tomt för benen. Det tar lite mitt. Jag håller på att plocka burk och jag plockar flaskor och sånt här. Jag har ingen pension och jag har inga sociala bidrag, så att jag måste jobba varje dag för att existera överhuvudtaget. Vi har mött en väldigt motstånd. Och folk fattar inte att jag har mina den sjukdom jag har och vad den kräver dem. Jag har psoriasis med bensår. Så det ena benet väger ungefär nu 7-8 kilo mer än det andra. I och med att bensåret har blivit så gravt så att det inte varken hud eller skinn kvar, utan det är bara skorpet. Och då säger jag åt läkaren att ja, men det får du sköta själv, säger läkaren. Och då tycker jag att då har jag ju sparat samhällets kostnad på läkarkonst och mina pengar också. Tack. Och om ni inte tror mig, så kan du få se här. Och känner du vad det luktar när jag drar upp det här? Känner du det? Mm. Där är mina dörrnycklar hem och så. Mm. Jag märkte ut den som jag använder mest då. Mm. Som är bäst. Det här är en liten specialslipning. Den vet jag inte ens var den går någonstans. Det vet, inte, det vet inte Peter. Nej, eller, vet tror jag. Inte han. Nej, han vet ingenting. Mm. Ja. Du har inte huvudnyckel med dig? Jag står har... bra. Nej, den ligger hemma. Ja. Men jag har mina andra nycklar som jag också måste ha. Ja. Kan man visa det här? Ja, det kan man. Ja, det är ingen resande av livsfarligt vapen eller... Och här... Mm. Det här är alltså för att komma in genom första dörren. Sen kommer in genom andra dörren. Och den. Sen kommer jag in hemma. Det är lite mer nycklar än vad folk brukar ha. Större i alla fall. Och större är de besvärliga med sig. Många av dem som har... Der har alle gode grunde til at vokse op og blive til voksne med tunge sociale problemer, gør det ikke. Men de glemmer, at man bør se det fra den anden vinkel, nemlig at langt de fleste af de voksne, det går rigtig galt for, de har en tung social arv i ballasten. Og hvis man bliver alt for opmærksom på, at man kan godt være mønsterbryder, man kan springe ud, så får man også endnu et alibi for at fordømme de udstødte hjemløse. Fordi så siger man, det er jo lidt deres egen skyld, at de ikke har grebet den chance, som vi alle sammen ved er der. Så det er så vigtigt at blive ved med at tale om den sociale arv og de konsekvenser, den har. Ej, ej, ej. Ja. Jeg har 470. Ja, då tar vi en av dina. Okay, jag ska vad heter det? Stockholm? Ja. Jag kan inte adressen. Det är Österåker. Jag har skrivit mycket till. KVA Österåker. Ja. Ja. Vi saknar dig. Nu kommer man in på duschen när man ska duscha. Det är inte upptaget. Vagnen får åka på, så ser vi. Hej då tåget. Ah. Ja, vänta. Första lilla bluppen och ser uppe på taket där. Ja. Där bor jag. Uppe på dig själva. Oh, det var takvåning. Takterrass. Ja. Terrass är också. Sen har vi räknat på 29 kvar. Yes. För en del av de hemlösa kvinnorna blir prostitution sättet att överleva. Ja, jag var uppe och tog en torsk i alla fall, uppe på Valfridagsgatan. Han var ju så här stödig och jag hade ju såna här militärbyxor på mig och allting. Och redan där började han gnälla.
Ja, du kan inte gå in med de där militärbyxorna och bla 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 och så, utan du får ju försöka och... Ja, vilket snack han nu höll. Ja, så kommer vi in på hans rum. Och det är bara liksom tv-apparater med porrfilmer. Och inga, inte vilka porrfilmer som helst, utan det var bara liksom anal... Du är inte rädd på? Nej, men jag trodde jag skulle kunna hantera det, för det handlar om 1500 för mig, va? Och jag klär av mig och jag går in och duschar som jag brukar göra. Och rätt för det så får jag bara en smäll i ansiktet. En sån smäll, alltså, så jag bara ser stjärnor. Och sen kastar sig den där jäveln över mig och trycker upp en dildo i arslet på mig, alltså. Ja. Så liksom... Hallå, jag vill bara tala om vad dildo är för någonting. Det är en attrapp, en penisattrapp. Som en abnormt stor, efter vad jag har förstått. Eller hur? Alldeles för stor. Alldeles för stor. Och till saken är att hon har blivit utsatt för det här när hon var barn. Det gör ju inte det hela snitt och gammal. Det är inte ofta Pia gråter. Nej, det är inte ofta jag gråter. Det här var för mycket. Ja. Så skulle han gå in på toaletten då, av någon anledning. Så jag plockar åt mig alla mina kläder liksom och försöker springa ut i trappen. Och då bara han kommer ut och bara slår igen dörren rakt av, alltså, och säger: tänker du springa naken ut i korridoren? Ja, det kan du ju fan på, säger jag. Men du, jag har betalat för att knulla dig. Ja, jag får knulla mig, ja. Det är en sak. Men inte för att köra upp en dildo i arslet på mig. Det var det mest grymma jag varit med om. Det gjorde så ont. Och jag skrek rakt ut. Och han verkar tycka att det var jävligt skönt, alltså. Han verkar tycka att det var jävligt skönt ju mer jag skrek, alltså. Det var så här. Jag vet inte om jag skulle missa. Det är inte gubbkillan som jag fick 70 spänn av. Tyst. Alltså jag och min pojkvän i ett tidsmaskinrum. Vi har fått det rätt mysigt, för det var väldigt kort. Det fanns ingenting här förutom. Maskinerna är lite i vägen, men tyvärr kan jag inte flytta på dem. Annars hade jag gärna gjort. Ja. Mycket skrot har kommit hit. Det fanns ingenting från början. Vi försöker få det så mysigt som möjligt. Och försöker få lite hemkänsla. Och det har vi lyckats med, tycker jag i alla fall, rätt bra. Det är tur att ni flyttade in efter att de var här och servade. Ja, jag kollade i deras maskin, i boken.
Till Djurgården för djupen. Nu ska vi få dra. Värmer vi per eld. Vi presenterar frun i huset. Hej. Jag vet inte, det finns inga alternativ. Det måste finnas någonting. Nej, det finns inte det som det ser ut. Det måste finnas någonting. Jag står där och gråter liksom att jag vill inte gå ut. Jag törs inte gå ut. Så länge du är på det så finns det ingenting. Det finns cirka 10 000 hemlösa människor i Sverige, 3 000 i Stockholm. Siffrorna har inte ändrats på 10 år. Däremot är det betydligt fler kvinnor. Den största ökningen har drabbat de psykiskt sjuka och skadade. De har mångdubblats under senare år så att de idag utgör närmare hälften av de hemlösa i Stockholm. Jan-Olof Forsén, Riksförbundet för social och mental hälsa, är upprörd. Det som är skrämmande, det är att man säger gör statistik av gruppen och gör statistik av behoven. Men man gör ingenting med dem. Det är så att de här har varit till exempel på behandlingshem och annat på små enheter och inte nödvändigtvis varit på mentalsjukhus. Men det är alltså ingen lösning att börja bygga mentalsjukhus igen. Det är inte det som är lösningen problemet, utan det finns kartlagt vilka behov man har och det är det man ska se till. Och det som är också viktigt är ju inte att samhället tycker att de har sina behov. Man måste fråga dem här själva, vad vill ni att vi ska göra för er? En viktig sak är till exempel att ha någonting att vakna till, för vi har allihop att gå till ett arbete eller en sysselsättning. Att bli en del av samhället igen. Det är det viktiga, att känna sig, jag finns, folk ser att jag finns och jag är behövd. Tunnelhotell, vet du vad det är? Det är Klara Bergstunnel. Där kan man gå och lägga sig. Där kan man lägga ut tidningar så kan man sova där i den där avgaslukten. Den går bra det. För där kommer de inte att störa en. Göte var med i filmen för 10 år sedan. Han lever hyfsat bra men är fortfarande hemlös. Hans hjärta har sviktat några gånger och han har uppnått pensionsålder. Pensionen och en arbetsskadeförsäkring räcker till en bostad, men ingen hyresvärd vill hyra ut. Vi letar efter Göte. Här brukar han hålla hus. Och Göte Skott, han finns ju mellan varven här. Han lever ett ganska rastlöst liv. Men han har en fast punkt, han har sin post ställd hit. Och dyker upp här förr eller senare. Här har han lånat ett rum i källaren av en bekant. Det är obebott när vi kommer dit. Till slut ringer Göte oss. Han har åkt på långsemester och är i Afrika. Där är det ingen som säger nej när han vill hyra sig ett rum. På morgonen kommer vi till Medborgarplatsen. Vi letar efter Matti som vi träffade för 10 år sedan. Matti är inte där. Något annat har inträffat under natten. Och i det här fallet så hittades då en mans person på en toalett på morgonen när personal kom dit och skulle städa toaletten. Och han anträffades död där. Och när identiteten är fastställd, då kontaktar man anhöriga. Och i det här specifika fallet då så fanns det tydligen bara en bror i Finland. Och han har inte gått att få tag på. Och i och med att det har gått nu ett par veckor här så kontaktar vi då sociala myndigheter där det då finns en boutredare som ta hand om ett ärende. Vi lämnar över det helt enkelt på det till dem. De då fortsätter att söka eventuellt anhöriga och får de inte tag på några så står de också då för begravningen.
Sist jag träffade honom i onsdags var det, i Götgatan. Där låg han sov. Sen jag körde honom ut. Han lät lite konstigt också. Han hostade så att det låter som han ska kräcka eller något. Sen bara han stack iväg. Och sen egentligen jag brukar honom, hitta honom här. Antingen här ligger eller Björnsjögård eller Götgatan varenda dag nästan. Det är saneringen här för de ska för. Ja, men de kan få exakt tid va? Ja, det är klart man reagerar ju i såna här fall när det är människor som avlider så här på en toalett. Det är någonting som inte stämmer då. Det kan oftast vara med hemlösa personer eller det är psykiskt sjuka personer som i och med att de har stängt de här psykiatriska sjukhusen då bor de ute istället och uppenbarligen så klarar de sig inte själva och samhällets insatser i nuläget här, det fungerar inte. Utan då blir det så här istället och det är ju bedrövligt. Så får det inte gå till tycker jag i ett samhälle. Alltså, jag har det här nätet runt mig. Jag har syskon, jag har föräldrar, jag har barn. Jag har massor med folk som inte många har. Va? Och jag klarar det inte lik förbannat fast jag vill. Va? Då kan man undra, vad är det skeva på? Va? Och tänk då alla de som inte har det här. Och de är många. Drömmen man har det är att det funnits en vård tillämplig för alla som behövde den. Det innebär att missbruk och psyk skulle få den behandling de behövde. Vi skulle säkert halvera antalet hemlösa i Stockholm, kanske mera. Det som jag ser som ett av de riktigt goda midlerna lige nu, det är att ta de hemlösa med in i debatten. Ge dem en plats vid sidan av oss där har förstand på det teoretiskt. Deltag i diskussionerna om, hvordan ska det här göras på en ordentlig måde. Giv dem plats i statliga råd och församlingar, hvor vi diskuterar det. Inviter dem till konferenserna, så de har möjlighet för att vara med till att säga något om, hvordan de upplever deras liv. De kan selvfølgelig ikke tale på alles vegne, och det ska inte vara sådan en demokratisk process. Men att lytte på dem, att give dem möjligheten för att øve indflydelse, det smitter af langt ned i rækkerne bland dem, fordi det giver følelse af værdi, at der er nogen, der vil tale med. Det ska finnas någonstans bor så att de kan komma ifrån bostad till en annan bostad så att de aldrig behöver komma i hemlöshet, aldrig på gatan. De ska kunna ringa direkt någonstans där de får bo så att de inte hamnar på gatan. Det är det handlar om. Och det kommer att rädda otroliga utgifter från samhället. För sen när de kommer i kris och blir riktigt nedgångna, det är då det kostar. Och jag menar, hur många har inte tagit livet av sig? För de orkar inte med situationen. För de får inte hjälp. Det kommer bli värre än USA här i Sverige. Jag fattar inte varför man inte hjälper varann. Jag fattar inte det. För det är bara hat och hat och hat nu för tiden. Bara hat. Så att jag efterlyser empati från myndigheterna i första hand. Alltså. Och inte bara en sak, någonting, ett papper som skickas hit och dit. Så är det idag. Alltså. Tyvärr. Ja, och till er alla som dömer utan att veta att förbannade dog. Det stod inte pannan på mig heller när jag var nyfödd. Vad jag skulle bli liksom. Man vet inte någonting. Min mamma, hon har försökt med allt. Hållt mig inne, låst mig inne. Jag har setat inne på kåken. Liksom allting. Och jag har syskon som inte har gått den här vägen. Man vet aldrig varför det blir så här. Men det blir ju inte bättre av att människor ute i samhället dömer en. Ta bara, när Matte och jag, om jag säger så här, när vi kommer in på tunnelbanan, i regel har vi mycket att bära va? Vi kanske sparkar väskorna framför oss, då är det helt legalt för alla de här människorna att ta ner metro och bara bro och gro, sånt som inte min lilla unge skulle göra en gång. Bara stirra uppifrån, fattar inte de hur vi känner oss ändå? Man ser att man har inte borstat tänderna och
Liksom, det är tvärjobbigt. Vi gjorde samma jävla material som vad ni är. Tjena Göran. Vad ska du? Vad ska du? Ska jag hem och sova? Fan. Vad har hänt med de utstötta samhället jämfört med för 10 år sedan? Allt fler psykiskt sjuka och övriga hemlösa lever i allt mer laglösa tillstånd. På det viset har deras roll som andra klassens medborgare förstärkts. Behöver tanken med ett samhälle utan hemlösa vara en utopi? Har vi tur eller otur, beroende på vem det är, så kanske vi kan lura av någon lite tjack eller lura på någon lite tjack. Så äckligt är det. Så vi kanske får några spänn så vi kan värma oss och gå in och ta en kopp choklad då och då. Sluta med när morgon kommer så är man så jävla dödstrött på sig själv. Den man har med sig, när man vill gråta. Men man måste hålla den där masken lik förbannad. Var förtänksam. Det som är gjort, ja, som för gjort. Den hemlöses varnat. Lång natts färd mot dag.